I algebra och icke-linjära modeller ingår bland annat att du ska ha koll på konjugatregeln och kvadreringsregeln och i formelsamlingen ser den ut så där. Och det är jättebra att ha koll på de här reglerna, framförallt för att då minimerar du riskerna för att göra fel. Om du känner till de här reglerna så kommer du kunna göra mycket enklare uträkningar. Och som sagt var, du har dem i formelsamlingen och då ser de ut så här. Konjugatregeln och kvadreringsregeln då. Och de här är ju jättebra att ha med dig ifrån formelsamlingen. Titta i formelsamlingen om du får en sånt här tal framför dig. Det är den här som är konjugatregeln och sen så har vi kvadreringsreglerna här. Och namnen behöver du egentligen inte kunna utan till, utan det är bara att du ska veta hur man gör när man löser en sån här. För det här är knepet. Om du kan den här så blir det väldigt mycket enklare. Och som jag sagt innan, vi ska minimera riskerna för att göra fel. Så titta i, om du har två parenteser gånger varandra här. Titta, är det olika tecken i dem? Ja, det är det. Och det är det ju i konjugatregeln. Det vill säga, då ska du ta den första som vi har i parenteserna. Upphöjt till 2, det är ju x upphöjt till 2 i det här fallet. Och minus, står det där, minus b upphöjt till 2. B är ju den andra termen, det är ju en trea vi har här. 3 upphöjt till 2. Och det här är ju samma sak som x upphöjt till 2 minus 9. Enkelt om du kan göra det så här. Annars så får du ju rita pilarna. Jag kan visa det också. Då tar vi första x gånger x. Det är ju, skriver jag här, x2. Sen så tar vi nästa x gånger minus 3. Ja, då blir det minus 3x. Sen så tar vi nästa siffra här. Allt ska ju gångas med varandra, multipliceras med varandra. Det står ett gånger där. Den 3 gånger x. Och ett plus nu, så då blir det plus 3x. Och sen den sista, 3 gånger minus 3 blir ju 3 gånger 3 är 9. Och bara ett minustecken, så då blir det minus 9. Och det här blir, de här försvinner ju mot varandra, det vill säga jag får x2 minus 9. Precis som jag hade där, bara att det här blir en liten längre sväng. Det går att göra så, så du väljer själv. Sen så har jag den här, då har vi kvadreringsregeln. Och då tittar du här, jag har ett plus här nu. Och då är det ju den här jag ska ha, det vill säga jag ska få tre termer när jag utvecklar den här nu. A upphöjt till 2, det blir ju x upphöjt till 2 här. Ska vi se. X upphöjt till 2 plus, och den här som sagt, vad har du i formelsamlingen att utgå ifrån? 2 gånger A gånger B. A gånger B, det är ju de här två gånger varandra. Det är ju x gånger 6. Ja, det är ju 6x gånger 2 nu. Jag kan skriva så här, 2 gånger 6x plus b upphöjt till 2, vårt b är ju här, blir 6 upphöjt till 2. Så x upphöjt till 2 plus 12x plus 36. 36 då, 6 upphöjt till 2 är ju 36. Så gör vi. Du kan också tänka att har jag upphöjt till en 2 där, då är det ju egentligen x plus 6 gånger x plus 6. Det är alltså den där tvåan säger att det är två sådana här parenteser gånger varandra. Och sen så får man rita pilar här. Och då får vi samma sak. X gånger x. Den gånger den. Sen är det den gånger den. X gånger 6 blir plus 6. Sen så tar vi den gånger den. Då blir det plus 6x. Och 6 gånger 6 blir ju då 36. Och förenklar jag detta så får jag ju precis det jag hade. Så det går att skriva ut två parenteser gånger varandra också. Men kan du den här så är det jättebra. Kvadreringsregeln. När är det här bra att kunna då? Jo, om du exempelvis får en ekvation. Här hade vi ingen ekvation. Vi har inget likamedstecken. Inte här heller, utan här skulle vi bara utveckla. Här har vi ett likamedstecken. Så då ska vi lösa den här ekvationen. Och då måste vi först börja med det här och utveckla. Lösa en ekvation, det vill säga vi ska säga vad x är för siffra.
Då börjar vi med detta och då så tittar vi på våra regler. Har vi någon vi kan ta hjälp av? Ja, vi har ju den här, va? Vi har ett plus där och ett plus där och upphöjt och upphöjt. Så då gör vi det. Då har vi A upphöjt till 2. A är ju, om du vill så skriver, kan du skriva i att det där är mitt A och det här är mitt B. Om du skulle vilja tycka att det är lättare. 2 upphöjt till 2 plus 2 står det ju gånger 2 gånger x plus x upphöjt till 2. Nu har jag utvecklat hela den här. Den upphöjt till 2, då har jag där. Sen så är det detta steget. Alla gånger varandra här. 2 gånger x gånger 2 har vi där. Plus x upphöjt till 2. Sen så måste vi ta minus x2 är lika med 22. 2 upphöjt till 2 är 4 plus, vad får vi här? För 2 gånger 2 är 4. X plus x minus x2 är lika med 22. Gör de här stegen nu, för du minimerar riskerna att jag har fel. X2 minus x2, de försvinner. Så då skriver vi 4 plus 4, x är lika med 22. Vi vill ha x helt fritt på vänster sida. Vi vill få bort allt annat. 4 där. Tar vi minus 4, då måste vi ha likadant på andra sidan om likhetstecknet. 4x är lika med 18. Och hur får jag bort 4 där framför? För jag vill ju bara ha en 4, x-et kvar. Jo, jag dividerar på båda sidorna. Och då blir att x är lika med 4,5. Får det till. Så gör vi. Då har vi löst den. Och då har vi tagit hjälp av kvadreringsregeln här. Här har vi en ny. Då ska vi utveckla, måste vi göra för att lösa den här ekvationen. Vi har ett likamedstecken, det vill säga vi ska lösa ekvationen. Och vi måste utveckla det här. Här ser vi, okej, vi har ju då ett A där och vi har ett B och det är plus emellan. Då är det ju den här vi ska ha. Så då är det A upphöjt till 2, det vill säga X upphöjt till 2 plus 2 gånger A gånger B. Det blir ju X bara. X gånger 1 blir ju en X. Blir ju X. Plus 1 upphöjt till 2 ska jag vara lika med. Här har vi nu en konjugatregel. Vi har samma siffror i här, bara att vi har olika tecken. Plus minus, precis som den här regeln säger. Och då är det den första A upphöjt till 2 minus B upphöjt till 2. Och här har jag ju mitt A och mitt B. Så då blir det X upphöjt till 2 minus, står det här, 3 upphöjt till 2. Nu måste vi utveckla det här. X2 plus 2X plus 1 är lika med X2 minus 9. Och då har vi X2 på båda sidor om likhetstecknet. De vill vara över på samma. Vi ser att om jag tar minus X2 där måste jag göra likadant på den sidan. Då kommer de försvinna. Så då har jag 2X plus 1 är lika med minus 9. Vi vill bara x kvar här. Hur får jag bort en plus 1? Jo, genom att ta minus 1 och då måste jag göra likadant på andra sidan också. Så 2x är lika med minus 10. Och hur får jag bort 2an? För jag vill ju bara ha 1x. Jo, där är du gånger. Då måste vi dividera med en 2a för att bli av med den där 2an. Så x är lika med 10 delat på 2 är en 5a och så har vi ett minus. Där får vi lösningen på den här ekvationen. Så använder vi det. Andra gradsekvationer kommer jag komma in mer på detalj så småningom här. Men den är ju den du behöver framförallt ha med dig är PQ-formen. Och den finns i din formelsamling. En andra gradsekvation kan man lösa egentligen på tre sätt. Som jag ska snart berätta lite mer om. Via bild, via PQ-formen eller via nollproduktsmetoden. Och alla tre sätten är jättebra om du lär dig för det. Återigen, minimera riskerna för att göra fel om man väljer rätt metod. PQ-formen måste du lära dig för den kommer att hänga med i flera avsnitt här. Då ska vi se, en andra gradsekvation kan man egentligen lösa på tre olika sätt. Via bild, eller nollproduktsmetoden eller via PQ-formen.
Och lösa en andra grads ekvation. Ja, det handlar egentligen om att hitta skärningspunkten och jag ska visa det via en bild. Om du får en sån här uppritad för dig och du ska lösa den här andra grads ekvationen. Det som är intressant är då det här nollställena man säger man, där de skär x-axeln. Vad det är för några. Här har vi två stycken nollställen på en andra grads ekvation. Så via bild, om du skulle fått den här uppritad för dig och vilka lösningar har den här? Ja, då är det att att x1 är lika med en etta, för det är där den här andra gradskurvan skär x-axeln. X är lika med 1 och 1, 2, 3 och x är lika med 4. Så om du får en bild framför dig så är det bara att läsa av vart den skär x-axeln. Men det är inte alltid du får en bild. Ibland behöver du använda nollproduktsmetoden som jag ska visa dig här nu. Till exempel om vi har att det ser ut 4x uppe till 2 plus 16 är lika med 0 säger vi nu. Och nu ska du lösa den här. Och jag kommer komma till PQ-formen. PQ-formen kommer funka alltid. Men ibland är det bra att kunna nollproduktsmetoden också. För att minimera riskerna för att göra fel. Eftersom du behöver mindre uträkningar när du använder nollproduktsmetoden. Men den funkar inte alltid. Så ska du välja någon att lära dig, då är det PQ-formen du måste lära dig. Den ska du ha koll på. Men vi börjar med nollproduktsmetoden. Och då behöver du lära dig hur man bryter ut någonting, alltså faktorisera. Det kommer inte jag gå igenom nu, men det kan du titta på andra avsnitt. Här har vi 4x uppe till 2, det vill säga här står egentligen 4 gånger x uppe till 2 plus. Kan jag fixa några 4 med den där 16? Ja, det kan jag. 4 gånger 4 är ju 16. Och då ser ju jag här att det är en 4 som är gemensam här. Och då kan jag skriva den här 4 där. Och sen så, vad har jag kvar här? Jo, då har jag en x2. Och vad har jag kvar här? Ja, den 4 har jag skrivit utanför parentesen. Plus har jag. Men jag har ju en 4 kvar där. Lika med 0. Här ser vi att här får jag bara en konstant framför. Och det är, då är det inte någon större idé att använda nollproduktsmetoden. Du hade ju delat med 4, hade man kunnat göra, tänker sig istället. Men om vi har exempelvis 3x uppe till 2 plus 6x är lika med 0. Ja, du skulle ju kunna delat med 3 här, men nu ska jag visa med nollproduktsmetoden. Om du delar med 3 och sen så kunna köra PQ-formen. Men nu kör vi nollprodukt. Det här 3x uppe till 2, där står det ju 3 gånger x gånger x om vi skriver ut alla egentligen. Plus den här 6x, ja där står det egentligen 3 gånger 2 gånger x om vi faktoriserar dem. Och vad har vi för något gemensamt här? Jo, vi har ju 3an och x:et överallt här va, som är gemensamt. Och då kan vi skriva dem utanför. Så 3x, för det var det som var gemensamt. Parentes. Vi har x:et kvar av de här. Så är det x:et som är kvar. Så då måste vi skriva det in i parentesen. Plus. Vilket har jag kvar här? Jo, 3an och x:et har jag redan skrivit där. Så då har jag en 2a kvar där. Det är lika med 0. Och nu kommer det fiffiga med nollproduktmetoden. Nu drar jag en vägg här emellan parentesen och den första siffran. Får se på de här var och en för sig. Och 3x sätter vi lika med 0. Det ska ju vara lika med 0. Då är ju x1 en nolla. För 3 gånger 0 blir ju 0. Så x1 är nolla. Sen tittar vi på det inne i parentesen här. X plus 2 är lika med 0. Och då vill vi ha x fritt. Då vill vi ta bort plus 2. Då måste vi ta minus 2 på båda sidorna. Och då får jag att x2 är lika med minus 2. Så här, 0 minus 2 har jag hittat här. Det vill säga den här hade skärt x-axeln i 0 och minus 2. De två punkterna där. Så gör man här. Det kan också se ut så här. Att du får x plus 3 gånger 4x minus 16
är lika med 0. Och då drar du den här fina väggen. Här står du gånger mitt emellan parenteserna och tittar på parenteserna var och en för sig. X plus 3 är lika med 0. Ja, då ska vi ta bort plus 3. Då tar vi minus 3 på båda sidorna. Så får jag att x1 är lika med minus 3. Och här 4x minus 16 är lika med 0. Då vill jag ha x fritt. Då tar jag plus 16 plus 16. Och då får jag att 4x är lika med 16. Och sen så vill jag ha bort 4 för att bara få x kvar. Och då delar jag, dividerar jag. Så här hade jag fått x2 till en 4. Så här hade det varit minus 3 och sen så 4. Och det fiffiga med det här är att om du skulle använt PQ-formen här. Ja, då hade du först behövt gånga och multiplicera ihop de här två parenteserna med varandra. Sen så skulle du ha hittat ett P och ett Q. Och sen kört den här PQ-formen som jag snart kom in på. Så det har blivit väldigt mycket mer uträkningar. Har du kunskapen om den här nollproduktsmetoden, alltså två parenteser gånger varandra och det är lika med noll, dra den där väggen mitt emellan parenteserna och titta på parenteserna var och en för sig. Det blir mycket enklare ekvation. Men nu ska vi kolla på PQ-formen som alltid funkar. Och då ska du få med dig ett tips här. Om vi har den x2 minus 6x plus 5 är lika med noll. Och den här har du i formelsamlingen. Den måste du lära dig hur man använder. Och så här står den skrivet från början. X2 minus 6x har vi. Där står ett plus men det har ingen betydelse. Plus 5 och plus Q där. Mitt tips till alla elever är att skriv vad är P1 och vad är Q1. För att minimera risken att göra fel. P1 är alltid det framför x-et, siffran framför x-et. Och vi har ju en sexa där. Och vi har till och med en minus sexa måste du ha med där. För det står ju plus i formen. Men vi har ett minus nu. Så den måste med. Q är en femma. Q är bara siffran. Och den har vi där. Nu, varför är det så bra att skriva under så? Jo, för nu när du använder hela den här så byter du bara ut de här och då har du siffrorna här. Så då har vi x är lika med minus, står det i formen, då ska minuset dit där också. P1, minus 6, tänk inte, nu har jag ett minus där, då behöver jag inte ha med det där. Så får vi inte tänka, allting ska med nu. Du ska bara sätta in P och Q rakt av här nu. Delat på 2, plus minus, roten ur. P delat på 2, ja det är 6 minus 6 delat på 2, upphöjt till 2, minus Q som är en femma. Så, nu renskriver vi det här, gör det här stegvis hela vägen. Minimera riskerna för fel. Om du skulle hoppa på direkt och räkna ut det här nu så skulle det bli jättejobbigt att göra allt på en gång. Minus minus blir plus, 6 delat på 2 det är en trea, plus minus. 6 delat på 2 var 3. Här blir alltid positivt för det är ju kvadraten på. Kvadraten ger alltid positivt. Positiv siffra. 6 delat på 2 var en 3. Upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2 är 9. Det är inte 6. Inte 3 gånger 2 utan 3 gånger 3. Minus 5. Så x är lika med 3 plus minus. Roten nu. 9 minus 5 är 4. Så x är lika med 3 plus minus roten är 4. Kan du slå på mina räkna om du vill, men det är en 2. Så x1 är lika med 3 plus 2. Nu tog jag det pluset där. En 5. X2 är lika med 3 minus 2. Är lika med 1. Här har jag fått dem. 1, 5. Det vill säga den, ettan och femman skulle den skära den här kurvan. Så här gör man. Tipset är skriv upp de där två. Det är jätteviktigt. Sen är det inte alltid du får den sådär jättefin. Du kanske kunde ha fått en som sett ut så här. 2x2 plus 6x minus 20 är lika med 0. Ja, då har vi inte den riktigt skriven på den här formen än. X2 ska bara vara där. Den där tvåan måste vi först ta bort. Och hur får vi bort en tvåa där? Jo, då delar vi ju med 2 överallt här.
Och då hade jag fått att det är x2 plus 6 delat på 2 är 3 minus 20 delat på 2 är 10 är lika med 0. Och sen så skriver du att p1 alltid den siffran framför x, det är en 3 i vårt fall. Q1 är en minus 10 nu. Det är minus 10 får du tänka, inte bara en 10. För vi, där står i formen står det på plus, men vi har ett minus nu. Och sen så sätter du in och gör så på vanligt sätt. Så det är alltså tre olika sätt att lösa Hammargrafs ekvationer. Det du framförallt måste lära dig är PQ-formen, för den funkar alltid. Till exempel i vårt fall som vi hade här. Då har vi ju ett, först delar vi med 3. Sen så har vi ett P som är en 2. Q har vi inget. Så det hade blivit en nolla i detta fallet. Men den funkar alltid. Sen är det alltid bra att kunna nollproduktsmetoden. Eftersom du inte alltid behöver använda så mycket uträkningar då. Och ju mindre uträkningar desto större minskar chanserna till att göra räknefel. Till exempel den här är ju jättebra att kunna nollproduktmetoden. Annars har du fått sitta och gånga ihop allting först. För att få den på den där formen. Och sen så hitta P1, Q1 och sen köra hela racet. Eller via bild. Får du en uppritad så här, då ska du kunna veta att nollställena där den skär x-axeln, det är de här ställena där. Mm. Andra grads funktioner kommer det säkerligen komma någon fråga på nationella provet. Och det är som jag ska snart i detalj berätta mer om det också. Men i formelsamlingen så har du den här y lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Och då får inte a vara 0. Och som sagt var, formelsamlingen står väldigt mycket bra. Försök att utnyttja den under provet. Det som man behöver kunna i andra gradsfunktioner, det handlar egentligen om att du ska kunna hitta en symmetrilinje. Du ska kunna hitta nollställena. Och där har vi återigen PQ-formen som jag pratat om. Nollställena använder vi PQ-formen bland annat för att hitta. Och hitta en minimipunkt, alltså minsta värde på en kurva, eller ett maximipunkt som är då en kurva som har ett negativt x2. Men jag kommer till det mera här i detalj. Okej, inom andra gradsfunktioner så är det så att du kan få en bild framför dig på en andra gradskurva. Här har vi en andra gradskurva inritad, lite halvbra gjort av mig i ett koordinatsystem. Och det som du ska kunna visa utifrån den här bilden då, det är symmetrilinjen som vi pratat om. Symmetrilinjen, den går här rakt igenom och där vet vi att x är lika med 1, 2. Symmetrilinjen är 2, det du också behöver kunna när du ser en sån här framför dig. Kolla här, är intressanta saker. Där har vi ju x1 som är lika med en etta, det är där den skär x-axeln och x är också en 3. Det är ju de här värdena som du räknar ut med hjälp av PQ-formen bland annat. Så är det de här nollställena, men nu har vi bilden framför oss så nu kan vi bara läsa av här. Så de får vi och symmetrilinjen. Vi vet att det är ett positivt x2 eftersom det är ett leende. Då är man ju glad, man är positiv. Så att den borde vara positiv den här också. Så utifrån en bild ska du kunna hitta olika saker. Men det är inte alltid du får en bild framför dig. Till exempel om du får den här. Y är lika med x2 minus 6x plus 5. Om du ska rita eller undersöka hur den ser ut. Så ska jag gå igenom egentligen några punkter som du behöver kunna. 1. Kolla tecken framför x2. Är den positiv? Ja, då är det en kurva som är glad. Är den negativ? Ja, då är det en kurva som är ledsen. Ett leende som är mungiporna är neråt. Och den här är det positiv. Då har vi något som heter minimipunkt. Och är det negativt framför så är det ett maximipunkt. Så bara genom att titta på den här så vet jag, kommer jag ha ett min eller kommer jag ha ett max? Den är ju positiv den här, så den här är denna då, en minimipunkt. Så kommer den se ut. Nummer 2, då ska vi räkna ut
nollställena. Och här är det bra att du kan då PQ-formel. Men alternativt kan det ju också vara nollproduktsmetod som jag har pratat om innan. Men PQ-formeln funkar alltid. Så, nummer tre sen du gör är att hitta symmetrilinjen. Symmetrilinje. Ska jag visa dig hur du hittar den lätt. 4. Sätt in symmetri trilinje x-värdet då är det. Ska gå igenom det här snart. X-värdet i funktionen. Och då har du hittat vad den där punkten är. I minimipunkten. Vi ska göra den här nu. Vi tar den som vi hade här. Och gör den. Då kör vi. Vi kan ta en annan färg här. Då har vi från början y är lika med x2 minus 6x plus 5. Och den här ska vi undersöka. Ja, då börjar vi med ettan. Ja, det är ett positivt x2. Det vill säga en sån. Vi kommer ha ett minimipunkt. 2. Då ska vi räkna ut nollställena. Ha x2 minus 6x plus 5 är lika med 0. Och då skriver vi under här. P1 är en minus 6. Q1 är en 5. Och så kör vi x är lika med minus minus 6 delat på 2 plus minus. Hela den här som du har i din formelsamling och som jag har gått igenom tidigare. Vi gör det lite snabbare. För jag tror att du kan det här. 6 delat på 2 är 3 uppe till 2. Det blir 9 minus 5. Så x är lika med 3 plus minus roten ur 4 är en 2. Så då har vi x1, 3 plus 2 är en 5. Och x2 är 3 minus 2 som är en 1. Då vet vi nollställena. Det är ju då en 5 och en 1. Symmetrilinjen. Var hittar jag symmetrilinjen enklast? Ja, det är ju den som delar kurvan mitt i tu. Så att jag har en lika stor del åt höger som åt vänster. Men du ser också symmetrilinjen där. Det är siffran som är innan plus minus. Symmetri. Så x är lika med 3 symmetrilinjen. Ja, du kan också titta och tänka så här. Ja, ettan har jag där och femman där. Vilket tal är mitt emellan nollställena? Ja, det är ju en 3. Och slutligen nu då. Den har vi hittat där. Sätt in symmetrilinjen. Alltså x-värdet i funktionen. Det här är ju funktionen. Så byter vi ut x-et. Y är lika med x uppe till 2. Det vill säga 3 uppe till 2. Minus 6 gånger 3 plus 5. Y är lika med 9 minus 18 plus 5. Och detta blir ju då minus 4. Så då har vi ett svar kan vi skriva här. Svar, minimipunkt, punkt i, vilken var det nu som vi hade minimipunkt i? Jo, x-värdet var en 3, symmetrilinjen, och y-värdet var en minus 4. Där har du visat en massa. En sån här uppgift täcker egentligen allting som du behöver kunna i en andra grads funktion. Använd dig av de här 4 stegen. Så kommer det att hjälpa dig. Symmetrilinjen, det är den som delar rakt i tu. Och varför ska vi hitta symmetrilinjen? Jo, det är ju där den här är längst ner. Det är där kurvan vänder någonstans på symmetrilinjen. Men vi vet inte riktigt vart förrän vi har räknat ut vilket y-värde också det är. Säg att vi skulle ha ritat upp den här under resans gång när vi jobbar med den här. Så ska vi se här. Om jag skulle ritat upp denna nu.
Så har vi y där, x där. Och så har vi 1, 2, 3. 2, 3, minus 3 där. 1, 2, 3, minus 3 på x-axeln. Så, då skulle jag börjat med att följa de här. Så att jag har dem. Nu så vet jag nollställena. Har vi 1 och 5. Skulle jag satt en punkt på 1 och en punkt på 4 på 5. Sen så visste jag någonstans symmetrilinjen har vi ju här. Någonstans här. Men jag vet ju inte vart någonstans den vänder. Det vet jag först i steg 4 här. I minus 4 på y. Minus 3, minus 4. Det är ju där som den vänder. Sen kan jag rita min linje så här. Eller min kurva. Så kommer den här se ut som vi hade här uppe från början. Alltså y är lika med x2 minus 6x plus 5 heter den här kurvan nu. Kan man skriva y är lika med x2 minus 6x plus 5. Så har vi döpt den. Den heter ju inte Daniel eller någonting utan den heter en massa siffror. Och det är ju en andra gradare. Potensfunktioner, där har du återigen formelsamlingen och då ser den ut så där. Y är lika med c gånger x upphöjt till a. Och i exponentialfunktioner så har du också i formelsamlingen vad det är. Den står y är lika med c gånger a upphöjt till x. Och då gäller det för dig att veta vad står de här bokstäverna för annars har du ingen nytta av det. C, både i potensfunktioner och exponentialfunktionen, står för startvärde. Så det är startvärdet. Och sen i exponentialfunktioner, a där det är förändringsfaktor, det vill säga en procent som jag i detalj kommer mer prata om. Både potensfunktioner och exponentialfunktioner nu. Okej, potensfunktionen börjar vi med. Och som jag sa innan, den här har du i din formelsamling. Och det du behöver veta är att det där c alltid då är startvärde. Ett startvärde. Jag pratade också om de här reglerna. Potensfunktionens regler och de har du ju då i din formelsamling. Om vi har exempelvis den här 2x upphöjt till 5 gånger x upphöjt till 2. Och då behöver du använda den där formelsamlingen. Titta, är det gånger emellan? Vad händer med de här potenserna här då? Jo, de plussar vi ihop då ju. Och då blir det väldigt enkelt om man bara har koll på de där potensreglerna. Plussa ihop dem. Och då får vi 2 gånger x upphöjt till 7. Om vi har en sån här så ska vi lösa ekvationen. Och lösa en ekvation då ska vi säga vad x är. Då har vi x upphöjt till 6 nu. Och 6, 7, 8, 9, 10. Alla egentligen tal över tvåan. Använder du, gör du på samma sätt som jag kommer visa nu. För att få bort den där. Så tar vi 25 upphöjt till 1 delat på den där potensen vi har. I detta fallet var det en 6. Hade det varit en 9 då hade det blivit 25 upphöjt till 1 delat på 9. Ska visa här nu. X är lika med 25 upphöjt till 1 delat på 6. Så skriver man det. Och nu undrar du hur ska jag ta det där på mina räknan. Jo då skriver du så här. 25. Sen på min miniräknare är det en liten sån som jag trycker. Parentes 1 delat på 6. Så får jag fram det. Och ofta blir det här ett decimaltal blir det ofta här. Och här i det här fallet blir det 1,71. Hade jag som sagt var haft en 8 där. Ja då hade det blivit 25 upphöjt till 1 delat på 8. Så tänk på det. Alla tal över tvåan här uppe. För om det står en tvåa, ja då är det ju roten nu, det har vi pratat om. Men ett delat på det sjätte roten är 25 säger man. Om vi har ett exempel så här, en lite mer textuppgift då. För gäddor gäller det här. Y är lika med 8 gånger x upphöjt till 3. Och jättebra är det när du får en textuppgift att du skriver ner i ditt block formen. Som vi har fått i uppgiften. Och sen så vad de där bokstäverna står för. X står för meter i den här uppgiften. Och Y står för kilo. Och då ska vi räkna ut här nu. Då ska vi räkna ut om en. Vi säger att den här gäddan väger 1,2
Om gäddan är 1,2 meter, det vill säga x är lika med 1,2 meter. Ja, har du skrivit upp vad x och det och y är, då är det lätt för dig att se här. 1,2 är ju x, det vill säga då ska vi byta ut det där. Y är lika med 8 gånger 1,2 upphöjt till 3. Och det här slår du på mina räknaren. Och det ska jag också göra. 8 gånger 1,2 upphöjt till 3. Och då får jag ungefär 13,8. 13,8. Och då är det y vi har räknat ut och det är kilo. Så den här gäddan, det var en tung bjässe. 13,8 kilo skulle den väga. Hur lång skulle den där gäddan vara om den är 6 kilo då? Ja, då är det ju helt plötsligt, då är det 6 kilo. Det är y som är, y då tar vi med den röda pennan. Y är lika med 6. Ja, då byter vi ut, den här vi ska använda hela tiden. Då byter vi ut y mot en 6a. 8 gånger x upphöjt till 3. Och hur får vi bort, vi ska ju lösa ekvationen. Så då måste vi få bort 8 här och det får vi genom att ta delat på 8 och delat på 8. Och nu skriver jag det här som decimalform. X upphöjt till 3 är lika med 6 delat på 8 är samma sak som 0,75. Och nu hade vi en liten trea här. Hur får vi bort trean? Alla tal som är mer än 2, jo då tar vi 0,75 upphöjt till 1. Delat på 3. Och då tar vi det 0,75 upphöjt till 1 delat på 3. Och då får jag ungefär 0,9. Det vill säga 0,9 meter är då den här gäddan som väger 6 kilo. Så det är så där man ska bolla. Tipset är att skriv ner det du vet få i uppgiften. Du får ofta en formel. Sen så vad är x och vad är y? Titta vilka enheter som står. Är det kronor? Jag skriver att x är kronor då. Eller är x meter? Jag skriver meter då. Det är potensfunktioner. Reglerna är viktiga. De har du med dig i formelsamlingen. Det finns många lätta egentligen poäng att tjäna om du bara har koll på att du ska utnyttja potensreglerna här nu. När du har två baser och sen så potenserna här uppe. Hur jag gör. Är det gånger, ja då ska man plussa dem. Är det något annat, är det delat med till exempel, ja då ska vi ta dem minus varandra. Men det där ser du i formelsamlingen. Exponentialfunktioner då. Ja, då gäller det återigen som jag sagt innan. Förstå den här formen som du har i formelsamlingen så kommer den hjälpa dig jättemycket. C är återigen startvärde. A här, det är en förändringsfaktor. Det vill säga nu kommer vi in med procenten igen här. Och det har du ju jobbat med innan så det är säkert inga problem. Och x är ofta år eller något sånt där. Om vi har exempelvis den här. 300 gånger 0,97 uppe i tx. Och i början, grundläggande är att du ska förstå vad är exempelvis startvärdet här. Det har vi ju där. Start är 300. Den där då? Ja, det är ju förändringsfaktor. Det vill säga det här är procenten. 0,97. Det är ju 97%. Och nu är det inte så att det sjunker 97% hela tiden utan vi utgår alltid från 100%. Och hur mycket sjunker det då? Jo, då sjunker det ju 100% minus 97%, alltså 3% varje gång. Så det, tänk att vi ska utgå ifrån 100%. Vi tar en liten en uppgift här så blir det nog lättare för dig att förstå detta. Men det är viktigt att du förstår själva formen. Startvärde, förändringsfaktor och då är det procent. Och då utgår man ifrån 100%. Så du inte säger att ja, då sjunker den 97% varje gång om det skulle vara en sån uppgift här. Vinsten i Dalles matte och är 2 miljoner. Stämmer ju egentligen inte men jag skrev dit 2 miljoner. Ställ upp en funktion som anger vinst y kronor efter x år. Om vinst ökar med 25% per år.
Då ska vi använda oss av den här. Vad har vi för startvärde i vi kan börja med att vi vet att det är den vi ska använda. Startvärdet, vad är det? Ja, det är ju 2 miljoner. 2 miljoner här. Förändringsfaktorn, alltså vårt A. Vad är det då? Ja, det ska öka med 25% per år. Vi utgår från 100%. 100%. Och så ökar, då måste vi plussa på de där 25%. Så då får vi 125%. Och detta är i decimalform 1,25. Så vår funktion skulle se ut så här. Y är lika med 2 gånger 1,25 upphöjt till x. Så skulle den se ut. Då har vi ett startvärde och vi har en förändringsfaktor här som är mer än 1 nu. Eftersom det är någonting som ökar, det är mer än 100%. Det är 125. Hade det varit så att det skulle sjunkit med 25, då hade vi tagit minus 25% här istället. Och då hade vi fått 0,75. Det vill säga 2 gånger 0,75. Men nu ökade min vinst i Dalles matte varje år. Och det är ju positivt. Så det är så här man jobbar med exponentialfunktioner. Och det är likadant här. Skriv ut det som du får veta i en sån här uppgift. Får du den här fina formeln, ja då ska du veta att ja, då är det där startvärdet. Och sen här har vi en förändring, det är procenten.